Innebandyklubben, men som på grund av sina jobb eller sjukdom tyvärr inte kunde medvara idag. Allihopa hälsar hjärtligt till sina gamla kollegor och alla i publiken. Vi tänkte öppna med att be var person berätta om under vilken tid de jobbade på klubben och hur de kom in på Nintendoklubben. Så vi börjar i kronologisk ordning med Jens Solin. Hej på er allihopa. När jag började på Nintendoklubben för länge sedan, jag började egentligen på Bergsala innan Nintendo fanns, med att jobba på lagret lite grann och även kopiera manualer till gamla datorer som fanns på den tiden. Så att jag var med egentligen från början 86 när Nintendo släpptes. Det är väl det jag kan säga. Och sen slutade jag, kan det vara 95, gissar jag ungefär. Och minnet bra. Nej, så att, och jag började jobba, egentligen var det ju så här med klubben att vi hade bara telefontid tror jag en dag i veckan till att börja med. Och det var på eftermiddagarna mellan 3 och 5. För att det skulle passa att jag pluggade samtidigt där också. Och sen eskalerade detta mer och mer och det blev att jag fick sluta skolan. Och det var i sig frivilligt för skolan var inte så på den tiden heller. Och då var det varje dag. Utan lördag och söndag. Men det fanns ju folk som ringde även hem till mig på lördagar och söndagar, om man säger så. För de tog ju reda på numret. Så att, och värst var det väl egentligen på julafton när de hade fått nya spel. Och då började terrorisera direkt efter julklappsöppningen egentligen kan man säga. Så att så kan de hålla på. Och det kunde ringa mitt i natten också. Men det fick man ju vänja sig helt enkelt. Det var kort. Ja, jag började också precis som Jens faktiskt på lagret, 14 år gammal. Detta måste ju då vara 1985 som vi började. Och då var det liksom lite Game & Watch och sådana saker innan vi kom in med Family kom. Man började ju ta sig till Bergsala av en enkel anledning. Det är att man fick höra att det fanns en Family-com från jag var där och man spelade Super Mario Bros, man spelade Zelda på japanska om jag borde rätt. Så är det någon annan som har klarat av att lösa de spelen på japanska så kan du räcka upp en hand. Det har ju i alla fall jag och Jens gjort. Så att när jag slutade skolan så var det ju direkt till Nintendoklubben som gällde 1988. Första anställning och jag var där i 5 år tror jag. Tills du slutade för då blev jag tvungen att ta hand om produkterna. Då fick jag lämna Nintendoklubben och jobba med produktinköp istället. Så här. Ja, jag började på klubben 90 eller 91 tror jag. Jag var 14 också. Det var så att jag hade fått reda av en klasskompis. Det fanns en bugg i ett spel som heter Festus Quest som ingen visste om mer än han då, och sen jag. Så jag skickade den här beskrivningen ner till Stefan på Nintendoklubben. Men han fattade inte vad jag menade så han bad mig komma ner och visa istället. Sagt gjort, det gjorde jag så sen stannade jag kvar. De ville ju det såklart så jag fick ju bosätta mig där 14 års ålder och framåt. Så det var ju fräckt. Men jag kom inte ihåg när jag slutade riktigt. Det var någon gång 95-96 där med. Sen jobbade jag till och från lite efter skolan och ja, sen så planade ut. Så det var en kort men rolig karriär. Alltså. Hej. Ja, jag började också tidigt 90-tal. En kompis som heter Fredrik Ahlberg, som ni kanske känner till också med medlem av klubben på den tiden. Fick jobba de taskiga timmarna på kvällen. Började vi. Fick väl egentligen komma med på grund av att jag var en av de absolut första i Sverige att klara Super Mario 3, måste det ha varit. Som vi spelade på japanska ett par år innan det släpptes i Skandinavien. Och sen så som sagt, det var väldigt lätt att vilja stanna kvar i den miljön på klubben. Vi hade ju fantastiskt roligt.
Och så småningom så fick jag ta hand om hela klubben då när Jens lämnade till Stefan och Stefan fick ta produkterna. Jag fick ta hand om klubben i några år, vilket var fantastiskt roligt faktiskt. Ja, jag tycker det är liksom. Nej, jag tror att jag jobbade 91, 92. Jag kommer inte riktigt ihåg. Jag tyckte ju jättemycket om att spela. Ove sa till mig, du får jobba på klubben om du klarar något spel. Jag vet inte, han bara gillade mig. För jag hade fått det jobbet ändå. Jag spelade som en dåre för att få jobbet. Jag tycker det var... Ja, jag älskar verkligen att spela. Tack. Ja, jag började vid 90 tror jag det var. Och det var ju tack vare att jag fick höra att min kompis Tobbe då hade blivit inbjuden där nere. Och ville jag ju också vara med. Så att jag cyklade ner och de var snälla och släppte in mig. Och jag blev kvar där också då. Så att var där fram till 93, 94 någonting tror jag. Det var ju himmelriket att få spela hela tiden. Alla nya spel. All right. Innan vi fortsätter, jag tycker vi saknar någonting. Jens, jag tror du behöver ta dig kavajen. Vi har alltså originalklubbjackan med Jens namn. Och den passar fortfarande. Den är värt en applåd. Vi fortsätter och jag vet inte om Jens, har du några kära minnen med klubbjackan som du vill delge nu när du känner historiens vindar svepa genom jackan? Jag ska vara helt ärlig och säga att den här jackan har jag inte använt så mycket, så att egentligen har jag inte så mycket minnen med jackan. Frågan är om jag har något egentligen. Nej, inte med jackan har jag inte något minne, det ska jag säga direkt. Sen finns säkert några andra minnen, men jag har lite svårt att komma ihåg någon sån här jätterolig grej just idag, tyvärr. Vi kan väl fortsätta och kolla. Ni fick ju spela hemskt mycket. Vilket var favoritspelen från den här tiden? För mig har det alltid varit Mario och Zelda. Sen hade vi till det japanska Famicom ett bordtennisspel som var förbaskat roligt. Det har aldrig kommit ut på marknaden här. Det var liksom bara 2 racketar som man tjongade bollarna med. Men det var förbaskat roligt. Sen la vi också väldigt mycket tid på Excitebike för att vi kom ju på ett sätt där som gjorde att motorcykeln körde otroligt fort. Och den tiden var rätt roligt. Då skulle vi slå varandras tider med det här och göra de här omöjliga hoppen och få motorcykeln att gå extremt fort. Det var förbaskat kul. Då kunde vi sitta många killar sent på nätterna på lagret och hålla på och försöka knåpa tiondelar på den här tiden. Så det var de minnen man har med spelarna, tror jag. Jag spelade, när vi satt på Nintendo-klubben och svarade i telefon, så var det ju precis som Mia sa på filmen här. Man lärde ju sig de problemen. När ett nytt spel släpptes så hade man ju spelat igenom det och sen kom ju samma frågor 500-600 gånger liksom på en vecka. Så att liksom, det var ju inte så svårt att svara på, ge dem svaret på den frågan som skulle komma. Det var nästan som man kunde säga svaret innan man tryckte på knappen och tog emot samtalet. Så jag spelade extremt mycket Tetris. Jag satt med min Gameboy och spelade Tetris samtidigt som vi svarade i telefon. Så ur ett tidsfördrivsperspektiv så var det Tetris och slå alla rekord som gick. Det var det viktiga. Och det följde vi ju då i den här, vad fan hette den här tidningen i USA? Nintendo Power, ja. Följde vi liksom alla rekorden där i. Och vi var vassa även här hemma i Sverige på denna. Annars favoritspel var ju Zelda. När man klarade Zelda första gången. Liksom. Det var ju nästan som man började gråta. Liksom, för man hade ju spelat länge och hårt för att ta sig igenom det. Och det där sitter ju kvar liksom. Det var ju ens första riktiga spel man tog sig igenom.